stort välkommen till Framgångspodden, Lasse Gustafsson. Hur mår du då? Jag har varit i Fjällbacka i helgen. Det står tiden still. Det är en sån här grådisig helg, så att det har varit väldigt, väldigt gött. Samtidigt är jag nyfiken och glad över att få det här mötet med dig. Så att det pirrar lite med. Härligt, ja. Det är stor ära att ha med dig. Gott. Men jag tänkte fråga dig bara en fråga. Vad skulle du säga meningen med livet där? Meningen med livet? Jag fick en pusselbit faktiskt vid ett tillfälle när jag pratade med en grupp präster och pratade om Maslows behovshierarki, där den slutar på självförverkligande. Men en präst sa att nej, men det finns ett steg till. Det är självutgivande. Det räcker inte att du förverkligar dig själv. Du måste också ge det vidare. Och det, tänkte jag, det är ju faktiskt en typ av mening av livet. Och det är alltså att man förstå sin egen gåva och sen så ge vidare den. Ja. Mm. Vad är din gåva då? Jag har förstått att jag har god förmåga att kunna berätta så att människor ser det jag vill föra vidare. Jag har förstått det att jag är en storyteller och jag har fått jättegoda tillfällen att öva i mitt arbete idag som föreläsare. Mm. Vad var det som hände den här 1981? Vad var det, bara lite korta drag? Vi fick ett larm en natt till brandstationen. Vi skulle komplettera utryckningen som redan fanns ute vid oljehamnen. Det var någon gasläcka, hörde vi. Vi körde mot den adressen vi fick och på grund av små brister kan man säga i kommunikationen så körde vi in i det här gasmolnet som hade skapats då kring en trasig gasledning. Gasen exploderade innan vi hann backa ut. Bilen dog och vi fick ju då springa ut genom det här eldhavet, Leif och jag. Och det blev en explosion stor som Globen, så att det var långt att springa. Jäklar, vad stort! Ja, så att vi brännskade oss livshotande. Hur gick det för Leif? Leif levde en månad innan han dog. Jag var nedkörd i 2 månader, så att när jag vaknade efter 2 månader så då hade Leif avlidit. Ja, vilken otrolig hemsk händelse, men ja. Vilken otrolig tur du hade också. Får man väl jag var ju helt nyanställd som brandman. Jag hade bara jobbat drygt en vecka. Så att, ny på jobbet. Verkligen. Men jag upplevde ju sen en enorm kollegialitet som jag är så tacksam för att den fanns. Och som jag också gärna delar när jag föreläser om till exempel laganda, grupputveckling, värderingar och sånt här idag. Det fanns allt det som gör oss till trygga människor. Och det hjälpte mig tillbaka sen till utryckningen igen. Mm. Otroligt roligt. Och vill ni höra hela storyn här med denna fantastiska man, så lyssna på det senaste avsnittet utav Framgångspodden med ingen mindre än Lasse Gustafsson.